Man kan alltså definiera det som att public service är radio- eller tv-verksamhet som syftar till att ge allmänheten en särskild sorts berikande programutbud. Det är meningen alltså att ni ska bli kompetenta nog att fungera i en demokrati. Va? Precis som ni i skolan har fått vara med och bestämma över er verklighet. Va? Ni har haft klassråd och elevråd och sådana här saker. Ni har fått bestämt över hur skolan ska utformas och hur lektionerna ska utformas och så vidare. Va? Det har stått i skollagen som de här inne i riksdagen har bestämt att eleverna ska vara med utifrån ålder och mognad, tror jag att det står. Att vara med och bestämma i sånt här, va? Och alla Sveriges invånare har rätt att vara med och bestämma över hur samhället ska se ut, va? Och det gör man då genom enskild verksamhet eller... Många har kommit på den smarta idén att man går samman i föreningar, opinionsbildande föreningar eller aktivitetsföreningar eller politiska partier eller sådana verksamheter och tillsammans ge sig på samhället och utforma samhället som man tycker att det ska vara. Va? Och för att understödja det så ska man ge ett berikande programutbud. Ett programutbud som gör att ni kan få kunskaper och erfarenheter som gör att ni kan delta i demokratin. Termen har olika betydelser. Det kan användas för att beteckna företag som finansieras som någon slags tv-avgift, en tv-licens. Och har ingen eller begränsad reklam. Och eller är statligt ägda, kontrollerade. Vi kommer fram till så småningom att i Sverige så har vi inte statligt ägda public service medier. Sveriges Radio, Sveriges Television, TV4, Utbildningsradion är inte statligt ägda eller ens kontrollerade. De vill inte bli var det heller. Så därför har vi TV-licens. Ordet public service kan också beteckna kontroll. Oftast utövad av staten eller någon myndighet som syftar till att reglera programutbudet hos programkanalerna. Även det programföretag som verkar på kommersiell grund. Alltså man kan kontrollera programföretag som verkar på för att tjäna pengar genom att ha vissa lagar och regler som de programföretagen ska uppfylla. Ja, jag kan berätta om... Vi kommer i och för sig lite senare till det, men... en sak som vi har i Sverige, det är det här som vi... Det är tv... Varför är det ballonger på sidorna? Är inte det en orelevant bild till sammanhanget? Ja... Nej, det är det inte. Nej, public service är till för att fylla dig med kunskaper och erfarenheter och förmåga att...
leva, att flyga som en ballong i demokratin alltså. Du ska inte ligga som en pladask på golvet och inte kunna göra någonting. Utan du ska kunna vara fylld med kunskaper för att ge dig i kast med att vara med och styra ditt eget samhälle och ditt eget liv. Det var långsökt, men... Va? Var... Förstår du varför ballongerna är där? Ja, ballonger, det var väldigt, ja, väldigt bra. Ja, moderata ballonger och socialdemokratiska ballonger och... Jag vet inte vad... Det är postballonger. Ja. TV4, det är ju en kommersiell kanal, va? Mm. Men den kom till en gång i tiden då vi bara hade markbundna sändningar. Ja, det fanns väl någon satellit, men den huvudsakliga sändningen utav TV i Sverige kunde bara ske genom markbundna sändare. Va? Sådana här som sitter på master och har en parabol och så skickar de iväg en signal till nästa sändare och så vidare. Va? Så att det fanns i den markbundna sändningen möjligheter att plocka in ytterligare en kanal. Förutom Sveriges Radios utbud och TVs utbud, ettan och tvåan. Så att bestämde man sig i riksdagen efter en massa diskussioner att ha en kanal med reklam i. Det hade vi inte haft tidigare i Sverige. Det här var på 70-talet någon gång. Jag kommer inte exakt ihåg datumet, men det står på våran mediehistorie-wiki. Och då erbjöd man olika intressenter att bjuda på vad de ville betala för att kunna använda den där fjärde kanalen, eller tredje kanalen. Och då vann då nuvarande TV4 den budgivningen. Men de får ju inga licenspengar, utan de måste finansiera sig med reklam då. Men de är bundna utav ett avtal där de måste ha med samhällsgranskande och kritiska program, där de måste ha med nyheter och sånt. De måste sända sånt. Så de kan inte göra som trean och femman och nian och sådär, va? Mm. Sen kom då TV3 och började sända från London över satellit. För att kunna sända bara underhållning och bara reklam. Och så småningom så har då det här digitala TV kommit. Men TV3 hade nyheter, då var det från London. Ja. Carl. Så att det svenska då. Det var från London. Det var bara 5 minuters nyhet. Så att det är orsaken till att man gjorde på det här sättet. Men sen under senare år så har ju det här med digital TV-sändning kommit. Och nu kan man ju sända hur många kanaler som helst nästan, höll jag på att säga. Det här var åtminstone 500 stycken genom en marksändare. Vad menar du med marksändare? De som står på marken. Jaha. Ja. De som är satelliter, de svävar upp i rymden. Ja, det vet jag. Ja. Så att då blev situationen en annan. Då kunde ju Utbildningsradion få en egen kanal, Kunskapskanalen. Barn-TV fick en egen kanal, Barnkanalen, va? Ja, men, och så TV24, en repriskanal, kom. Och man började använda. Så att nu har ju alltså SVT, där är 5 kanaler, va? Ja. Kunskap, barn. Och TV4 har ju startat upp Fakta och Science Fiction.